Och så hör ni, nu har klockan blivit 15.00. Vill hälsa alla varmt välkomna till Prästfrihetens dag. Det är en dag som känns allt viktigare med tanke på utvecklingen i världen. Jag heter Monica Levi Nilsson och är prefekt på institutionen för journalistik, medier och kommunikation. Vi har två utbildningar här, en journalistutbildning och en för medie- och kommunikationsvetare. Och vi har även forskning kring det mesta som rör medie- och journalistik faktiskt. Det här året så anordnar vi Prästfrihetens dag tillsammans med Vänföreningen för Torgny Segerstedts minne. Så med mig har jag Christian Weber. Just det, jag är journalist vid Göteborgs-Posten och styrelseledamot i Vänföreningen till Torgny Segerstedts minne. Och publiken är idag alltså blandad, det finns både mycket studenter här från JMG kan vi räkna med, men också en hel del som hör till den bildningstörstande allmänheten och medlemmar i Vänföreningen. Vi har en väldigt fin och distinkerad deltagarlista idag när det gäller gäster. Man kan lugnt säga att det ingenstans i Sverige idag finns ett digitalt rum med större kompetens att diskutera aspekter av pressfrihet än just här. Och på denna pressfrihetens dag så ska vi testa en ny form för att debattera och belysa de här frågorna. Det kommer att gå undan, det kommer att gå fort. Vi kommer också att ha omröstningar hos åhörarna för att undersöka opinionsläget och rent av se om det har förändrats under diskussionens gång. Ni som är studenter är säkert bekanta med det här programmet Menti. Om ni inte är det så behöver ni inte oroa er, för Monica Nilsson Lövgren ska reda ut allting för alla åhörare lite senare idag. Men nu, Monica, tycker jag att du ska introducera dagens första gäst och talare. Det gör jag så väldigt gärna. Vår första gäst, det är Ulla Karlsson. Ulla har sedan 70-talet ägnat sig åt frågor kring yttrandefrihet. Och 2015 fick hon en UNESCO-professur som är placerad här hos oss på institutionen på Göteborgs universitet. Ulla har också varit drivande av att sätta frågor kring medie- och informationskunnighet på den politiska agendan. Men det är inte det du ska prata om nu, Ulla, utan du ska prata om varför har vi pressfrihetens dag? Varför har vi en sådan? Ja, tack för det. De första dagarna i maj för 30 år sedan möttes afrikanska forskare och journalister i Windhoek, Namibia, för att diskutera mediernas roll i demokratiseringsprocessen. Och konferensen arrangerades mot bakgrund av två historiska skeenden. Dels kalla krigets slut, dels kolonialismens sönderfall i Afrika, där Namibias självständighet 1990 anges som en slutpunkt. I denna tid när förändringarnas starka vindar blåste samtidigt som journalisters säkerhet påkallade särskild uppmärksamhet, sammankallade UNESCO-konferensen i Windhoek med rubriken Promoting an Independent and Pluralistic Press. Resultatet av konferensen formulerades den 3 maj 1991 i den deklaration om pressfrihet som benämns Windhoek-deklarationen. Den antogs 1993 av UNESCOs generalkonferens och den 3 maj proklamerades då som World Press Freedom Day, pressfrihetsdagen. Sedan dess påminner pressfrihetsdagen staters regeringar om vikten av att respektera mediernas frihet, medierna om betydelsen av att reflektera kring frågor om pressfrihet och yrkesetik, och medborgarna om kränkningar av pressfriheten, att medborgarna i många länder utsätts för censur och kontroll och att journalister trakasseras, attackeras, arresteras och till och med mördas. Kvinnor är särskilt utsatta. Dagen uppmanar till att beakta grundläggande principer för mediernas frihet, bedöma tillståndet för yttrandefrihet och medier runt om i världen, försvara mediernas oberoende och journalisters säkerhet. Pressfrihetsdagen är också en minnesdag för de journalister som har förlorat sina liv när de utövade sitt yrke. Artikel 19 om allas rätt till yttrandefrihet i deklarationen om universella mänskliga rättigheter utgör utgångspunkt för Windhoek-deklarationen. I Windhoek-deklarationens första paragraf fastslås att en oberoende och pluralistisk press är grundläggande för utvecklingen och upprätthållandet av demokrati och ekonomisk utveckling. Den klassiska liberala uppfattningen om pressfrihet kompletteras därmed med institutionella och ekonomiska faktorer.
tre grundläggande principer i pressfrihet fastslås. Medierna, de ska vara fria. Det ska finnas lagstiftning som värnar yttrandefrihet, informationsfrihet och pressfrihet. De ska vara pluralistiska. Det ska finnas en mångfald av medier och journalistiskt innehåll som återspeglar som stort antal åsikter som möjligt. Och de ska vara oberoende, utan statlig, ekonomisk, politisk inblandning. Professionell autonomi hos enskilda journalister. Självreglerande etiska system. Och en oberoende, professionell journalistutbildning. Därmed fastslås att pressfrihet inte bara kräver lagstiftning som ger starka garantier för yttrande- och informationsfrihet. Utan också villkor som säkerställer mediepluralism. Och som möjliggör redaktionell självständig journalistik. I ett par paragrafer behandlas journalisters säkerhet. Då liksom nu var journalister under hot i diktaturer, konflikt och krigsområden. Under 1970-80-talen så fängslades och även dödades många journalister när de utövade sitt yrke. Andra paragrafer betonar vikten av, förutom en kvalificerad och professionell journalistutbildning, att oberoende fackliga organisationer och organisationer för utgivare finns på nationell nivå. Sist men inte minst så handlar det om värdet av samarbete bland såväl journalister och publicister som utgivare i det egna landet, inom regioner och globalt för att värna, stärka och utveckla pressfriheten. Windhoek-deklarationen symboliserar ett nytt skede vad gäller pressfrihet i världen och blir därmed den första i en serie deklarationer som antas under kommande decennier. Med den snabba samhälls- och medieutvecklingen under åren som följer så vidareutvecklas innehållet i Windhoek-deklarationen genom att inkludera frågor till exempel om kön, digitalisering och säkerhet. Men vad säger oss då Windhoek-deklarationen idag när medie- och kommunikationsmiljön är så annorlunda än den var för 30 år sedan? En avgörande skillnad är förstås digitaliseringen av medier och mängden plattformar på internet som både ersätter och eller kompletterar de traditionella medierna. Medborgarna har att förhålla sig till många olika uttryck för information och kommunikation. Och det ställer stora krav på bildning, kunskaper och färdigheter, det vi kallar medie- och informationskunnighet. En demokratins grundtanke är att medborgare ska kunna förlita sig på en trovärdig, verifierad och kontextualiserad information för att ha möjlighet att fatta rimliga beslut på politiska, kulturella och sociala arenor. Och en förutsättning är yttrandefrihet, informationsfrihet och pressfrihet. Medborgarskap och demokratiskt styrelseskick saknar mening om fakta och information för att förstå samhället, en vital samhällsdebatt och en kunnig och kritisk blick hos medborgarna saknas. Något som har blivit uppenbart under covid-19-pandemin. Förenklat kan man tala om två huvudaspekter vad gäller dagens medie- och kommunikationssamhälle. Dels erbjuds en enastående uppsättning resurser för människors dagliga liv och för sociala politiska rörelser, både till nytta och nöje. Dels präglas medielandskapet, mediekulturen av både gamla och radikalt nya maktprocesser. Marknaden för information och kunskap har i vissa avseenden förvandlats till ett verktyg för olika typer av maktutövande, även antidemokratiska sådana. Det offentliga samtalet har blivit skepnat. Förklaringen finns i många stycken att hämta hos transnationella bolag som till exempel Facebook med Instagram och Alphabet som äger Google, YouTube och Twitter. De dominerar såväl kommunikationsstrukturen som innehållet på internets plattformar där användaren betalar med sina personuppgifter. Flertalet sociala medier saknar såväl ansvarig utgivare som etiska regelverk. De är inga medier. De saknar en publicistisk idé. Det skiljer dem från journalistiken. Därför finns det sällan någon som kan ställas till svars. Och därför har internet med de stora sociala nätverksplattformarna blivit en frizon för bland annat desinformation, påverkansaktioner, konspiratoriska teorier, extremism, hot och hat, även kriminalitet. Och det är först nu på senare år som krav ställs på åtgärder. Dock att
utan att transparensen synbart har ökat, i alla fall vad vi kan se ännu. Mediernas roll i demokratin prövas. Utmaningarna är många. Vad gäller teknologiutvecklingen är stora förhoppningar knutna till exempel AI och robotisering. Här ska nämnas två andra. Dels ett växande hot mot mediernas frihet och oberoende journalistik globalt. Det är något som har ökat markant under pandemin. Dels en nedgång i den traditionella affärsmodellen för medieföretag, vilket resulterar i problem med finansieringen av en kvalificerad journalistik, i synnerhet för lokala medier. Det är nu konsekvenserna av den mediekonvergens som inleddes på 1990-talet kan klarläggas. Mediesystemets funktioner som en gång såg som styrkor har visat sig ha svagheter. Samtidigt är det till de traditionella medierna och inte minst public service-medier som medborgarna främst har vänt sig till för nyheter och information under pandemin. Journalistikens koppling till sin publik och demokratiska värden synes därför vara avgörande för mediernas framtid. I år är pressfrihetsdagens huvudfirande förlagt till Windhoek i Namibia för att celebrera 30-årsminnet av Windhoek-deklarationen. Tema är Information as a public good. Information som en allmän nyttighet. Här uppmärksammas den historiska kopplingen mellan friheten att söka, förmedla och ta emot information. Och nu riktas tre särskilt angelägna uppmaningar till UNESCOs 193 medlemsländer att ta itu med snarast. För det första, åtgärder för att säkerställa den ekonomiska bärkraften för nyhetsmedier. För det andra, mekanismer för att säkerställa transparens och öppenhet hos IT-bolagen. Och för det tredje, förstärkning av medie- och informationskunnighet som gör det möjligt för människor att identifiera och värdera samt försvara och kräva journalistik som en väsentlig del i information som en allmän nyttighet. Inom ramen för temat ligger också en maning om ökat globalt engagemang för yttrandefrihet, informationsfrihet och pressfrihet. Covid-19 har om något påvisat vikten av att främja information som en allmän nyttighet. Desinformation och vilseledande konspiratoriska teorier har skapat förvirring. I en pandemi som covid-19 kan information vara en fråga om liv eller död. Journalister, kvalitetsjournalistik och medier är återigen i centrum för debatten på den globala arenan. I en tid då demokratiutvecklingen i världen går bakåt. Knappt 10% av världens befolkning beräknas idag ha tillgång till fria medier. Då är Windhoek-deklarationens paragrafer om mediernas oberoende, pluralism och frihet fortsatt fundamentala i ett demokratiperspektiv. Det kan inte ske utan samhällets stöd, men det handlar också om att journalistiken måste rädda sig själv. Det handlar för alla om att förstå den reella innebörden av pressfrihet. Om detta är Windhoek-deklarationen en påminnelse, inte bara den 3 maj, utan årets alla dagar. Tack! Tusen tack, Ulla Karlsson. Nu ska vi gå över till dagens första fråga. Donald Trump, han är inte med idag. Vi får ringa honom till nästa år, men vi ska prata om Donald Trump. Han var en twittrande president och när upploppen i Washington ägde rum den 6 januari hade han 89 miljoner följare på Twitter. Twitter stängde då av honom på livstid för att han ansågs ha uppviglat folkmassor. Även Facebook stängde av Trumps konto. Både Facebook och Twitter är privata aktörer. Hur ska den här avstängningen av Donald Trump betraktas ur ett tryckfrihets- och pressfrihetsperspektiv? Den fråga som åskådarna och åhörarna ska besvara är, var det rätt att stänga av Donald Trump från Twitter? Nu ska Monica Löfgren Nilsson förklara hur det går till att rösta. Yeah, det ska jag göra. Jag ska dela med er. Eftersom inte alla är vana så tror jag i alla fall så tar vi det lite lugnt och sakta. Man ska alltså gå till en hemsida som heter menti.com. Morgan, Erik, Niklas, Thomas, Ivar. menti.com.
Och när man sedan har hittat den så ska ni använda koden som står här uppe för att komma in på just den här enkäten. Och koden är då 3489 4555. 3489 4555. Nu börjar det gamla in. Vi väntar lite till ifall det är... Ja, ni kan rösta på oss, så kan jag berätta hur det kommer att gå till sedan. Vi har två gäster som ska tillföra skiftande perspektiv på den här frågan. Den ena gästen är Martin Jönsson och den andra gästen är Nils Funke. Martin Jönsson, vi kommer att släppa in dig först. Vi ska också säga att det här är ju ett nytt format vi testar, att det ska vara ett rappt format. Och det vore ju ovärdigt en pressfrihetens dag att behöva mjuta, som det numera heter på svenska, någon deltagare. Men vi litar på att detta går undan. Och vi ska också säga till åhörarna att det går an att skriva frågor till deltagarna. Då skriver man dem i chatten och så kommer vi att släppa igenom en del frågor. Vi kommer att moderera detta en liten smula då alltså. Jag ska fråga Monica Löfgren Nilsson om hur röstningen framskrider här. Ja. Den är framskriden. Det är fortfarande några som röstar. Vi ger det bara några sekunder till, tror jag. Då kommer vi att släppa in Martin Jönsson med perfekt timing här, för då ska jag också berätta lite grann om honom. Martin Jönsson är redaktionell utvecklingschef på Dagens Nyheter och har haft ledande befattningar på bland annat Svenska Dagbladet och Sveriges Radio. Men med tanke på dagens kontext och arena så vill vi naturligtvis framhålla att han också har varit gästprofessor i praktisk journalistik i Göteborg. Så Martin Jönsson, först ut här. Var det rätt att stänga av Donald Trump från Twitter? Jag har röstat ja, och jag ska förklara varför. Och då börjar jag dela min skärm här, om det är okej. Hej alla, roligt att få vara med den här dagen, och vi ska ta och prata lite om både friheter och deras baksida på pressfrihetens dag. Det är ju så att alla viktiga rättigheter som vi har, de grundlagsskyddade rättigheterna som vi lutar oss tungt mot i Sverige, de medför ju också skyldigheter och ansvar. Det vet ju vi som jobbar journalistiskt. Och i den journalistiska världen så är det inte bara så att det som regleras i lagen är det som gäller för oss, utan vi vet ju att självsaneringen, att vi tar ett medietiskt ansvar, är det kanske viktigaste motmedlet mot att få våra rättigheter inskränkta. Det är ingen garanti, det vet vi i många länder, Polen, Ungern och andra. Men vi vet, om man har följt historiskt utvecklingen, så vet man att om medierna tar sitt ansvar så minskar risken, minskar kritiken från politiskt håll. Om medierna missköter sitt uppdrag så ökar risken för att det blir regleringar och åtstramningar. Därför är detta så otroligt viktigt. Och det här kan man bara slå fast att bara hänvisa till lagen och bara hänvisa till vad rättsstaten säger, det räcker inte för att skapa ett anständigt och förtroendeskapande medieklimat. Det här är Nils Funke och jag helt överens om, det vet jag. Nils har ju inte minst utrett medieetiken och jobbat med den under väldigt lång tid. Så att detta är fundament för hur vi säkrar pressfriheten. När det gäller andra företag, techjättar, plattformar, olika nätfora, så är det ju inte så att de heller bara hänvisar till lagen. De gör det ibland. Jag har suttit i många möten med till exempel höga chefer på Google och YouTube för att försöka få dem att ta bort hatiska och hotande inlägg. Och de har sagt att ja, men vi följer bara lagen. Är det inte olagligt så kan vi inte ta bort det. Men generellt sett ska man säga att alla techjättar, alla plattformar jobbar med någon form av kommentarsregler, forumregler, man tar bort inlägg, man blockar och stänger av personer som inte följer dem. Vi kan till exempel prata om att deras skäl är ju inte samma som i den journalistiska världen. Det är inte att vi
att de gör det här för att de värnar de journalistiska friheterna, utan de gör det ju av ekonomiska skäl. Och även om Ulla säger att de inte är medieföretag, så är det, de är inte journalistiska medieföretag, men de är medieföretag. De har länge lyckats odla myten om att de bara är teknikjättar eller teknikföretag och inte medie, inte sysslar med medieinnehåll. Men det tror jag inte någon längre tror på. Men de är inte journalistiska och de drivs inte av journalistiska principer, utan de drivs naturligtvis av kommersiella principer. De vet att om de inte sköter sin självsanering så kommer folk inte att vilja vara på deras plattformar. Annonsörer kommer inte vilja annonsera och vanliga besökare kommer inte att vilja vara där. Eller kommer de att skapa plattformar som helt enkelt inte är det de vill att de ska vara. Vi kan ta en av de värsta. Infowars, Alex Jones. Numera avstängd på de flesta stora plattformar, Facebook och Twitter. Han har sysslat med konspirationsteorier och uppmaningar till våld och varit hotfull i många, många år. Han kanske mest känd för att han hävdat att dödsskjutningar och skolskjutningar, exempelvis Sandy Hook, var konspiration och var fejk. Att det var iscensatt av skådespelare, vilket lett till till exempel dödshot mot föräldrar som har förlorat sina barn. Även Infowars har kommentarsregler. Även Infowars tar bort any content you post on the website if we determine in our sole discretion that the content violates the rights of others or is not appropriate for the website. Det är en annan sajt som har väldigt, väldigt detaljerade kommentarsregler som tar bort väldigt mycket innehåll. Det är Flashback. De går ganska långt. De skriver att de ställer krav på både kvalitet och läsvärde. Så om det inte är kvalitet och läsvärde så ska det tas bort från Flashback. Och om ni har tid över i eftermiddag kan ni gå in på Flashback och se om ni hittar något som inte har kvalitet och läsvärde. Jag tror ni kommer att hitta en del. Så det där kanske inte alltid används så strikt. Men det är helt enkelt så att om plattformarna bara skulle ta bort det som var olagligt så vore de fullständigt outhärdliga. Då skulle ingen vilja vara på dem. Och därför gör de, tar de bort väldigt mycket. Facebook tar bort ungefär 1 miljon inlägg om dagen. 90-95% av det görs genom AI. Det säger de syns aldrig. De tas bort inom millisekunder efter att de har publicerats. Och de kommer aldrig att ses av någon användare. Det handlar till exempel om spam, om grovt våld, till exempel terrorism. Det handlar om pornografi, hat, upphovsrättsbrott, där det finns på plattformar som YouTube som tar bort skyddat material till exempel. Och fake och konspirationen, där man har ökat andelen inlägg som man har tagit bort. Och ibland blir det fel. Det är inget snack om den saken. Ibland så fungerar inte deras algoritmer eller deras moderatorer. Det blev mycket uppmärksamhet kring när Aftenpostens chefredaktör protesterade mot att Facebook stoppade den här klassiska bilden av Nikot från Vietnam. Därför att det var naket. Det medger naturligtvis Facebook att det blir fel. Det blir också fel ibland när de nu försöker mer jobba med verifiering och ta bort konspirationsteorier kring allt från covid till exempel om stormningen mot kongressen. Så det är inget snack om att det här är svårt för att det är sådana volymer och att det är väldigt trubbigt och ibland blir väldigt fel. Men alternativet är värre. Vi har sett det upp till presidentvalet 2016, Cambridge Analytica-skandalen och allt som har följt efter. Och vi har sett att om man låter den här sortens material vara kvar så blir det samhällsfarligt och riskerar att leda till ökat våld, till exempel. Eller till samhällsfara på andra sätt. Jag ska runda av med att prata kort just om Twitter och Donald Trump eftersom det var ett så speciellt fall. Twitter har ju också regler. Twitter har inte rensat lika mycket eller varit lika strikta som många andra plattformar utan man har varit ganska tillåtande. Men här finns väldigt mycket regler som säger vad som inte får göras på plattformen. Och många av de här reglerna bröt Donald Trump mot konsekvent. Flera gånger om dagen och allt oftare mot slutet av sin presidenttid. Det var inget snack om det. Det erkände Twitter också. Hade han varit en vanlig person så hade han blivit avstängd för länge sedan. Så som många andra blir hela tiden blir blockade därifrån. Men de hade, bland annat för hans skull, infört något som kallas för World Leader-regeln. Som är ett undantag där man säger att det är så stort allmänintresse när en världsledare, en politiker twittrar, att vi ska låta det synas i alla fall.
Därför är det väl lätt med honom var, men även det här undantaget finns det regler för. Till exempel får man inte uppmuntra till terrorism eller direkta hot om våld. Och det var detta som han bröt mot i samband med stormningen av kongressen. Och då gick det inte längre för Twitter att försvara, eftersom det var så uppenbart brott mot även deras undantag i reglerna. Och då, för att ha en trovärdighet kvar som plattform, så valde man att stänga honom. Och jag anser som sagt att det var rätt. Det gör inte alla. Och man tycker att det är ett extremt beslut. Jag hävdar att det snarare var en extrem president som använde plattformarna på ett extremt sätt och utnyttjade algoritmerna och vad de promotar på ett sätt som de inte har varit avsett för. Men till exempel i EU så har vi politiker som säger att man inte ska kunna göra detta. Det finns de som hävdar att de har en för dominerande ställning. Jag håller inte med om det heller. Det är inget enskilt företag som kan dominera internet. Internet är idag så uppdelat och det finns allt för många aktörer att det inte längre går att dominera på det sättet. Men varför säger då till exempel EU-kommissionens vice ordförande så här, att privata företag ska inte kunna stänga av politiker, det ska bara kunna regleras i lag? Jo, därför att man har en övertro till vad lagen faktiskt kan göra. Men lagen kommer alltid att ligga långt efter. De som vill utnyttja systemet, som vill manipulera systemet, ligger så långt före lagen att det faktiskt krävs att de som är aktörer på sociala medier, de plattformar som driver detta, måste ta ett ansvar. Och det anser jag att man gjorde när man stängde av Donald Trump. Tack Martin Jönsson. Jag ska samtidigt passa på att fråga, jag hann inte skriva upp hur siffrorna såg ut nu innan vi gick in i Martin Jönsson-sfären här. Gjorde Monica Rövgren detta? Jajamän, det var 61% som ansåg att det var rätt och 34% som ansåg att det var fel. Det var bra att veta. Då är det nu dags för Nils Funke. Nils Funke är journalist och en av Sveriges mest respekterade och stridbara debattörer i yttrandefrihetsfrågor. Han har fått Stora journalistpriset för årets avslöjande och 1996 skrev Nils Funke boken Tryckfriheten under tryck. Det är en bok som har blivit ett standardverk för alla som intresserar sig för de här frågorna. Idag på pressfrihetens dag så ska vi få möta ett kondensat av hans tankegångar, föreställer vi oss. Varsågod, Nils Funke. Tack så mycket. Jag svarar både ja och nej på den där frågan. Vi ska se hur jag kan få ihop det där utan att bli fullständigt vilse i pannkakan. Men mitt ingångsvärde är att internet har haft en stor demokratisk landvinning för den fria åsiktsbildningen. Det är liksom någonting som vi måste vårda och värda. Och här blandas ju liksom gulliga kattfilmer med vetenskapliga artiklar. Här finns uppvigling blandat med seriös nyhetsförmedling. Här finns fake och allting en enda stor kokande kittel så som det bör vara i en demokrati. Sen är det ju som så att de regler som Facebook och Instagram och Twitter, de här IT-jättarna som de sätter upp, är många gånger väldigt rigida och töjbara, och de tillämpas också på ett väldigt fyrkantigt sätt många gånger. Och Martin gav ju ett exempel med den här bilden från Vietnam. Men alltså, reglerna i grunden präglas av en auktoritär syn på kunskap. Att det ska vara någon som alltid sitter och reglerar vad som ska sägas. Och till exempel då YouTube, där är det liksom emot användarvillkoren att man då lägger ut felaktig information som ifrågasätter WHO:s och nationella folkhälsomyndigheters information och föreskrifter och vaccinationsprogram. Och ha sådana regler, det tycker jag är liksom att bara spä på
foliehattarnas argumentation och är en idiotförklaring av medborgarna överlag. Utan jag tycker att den här kitteln ska kunna hållas kokande. Och det som jag ser som ett bekymmer, ett problem, det är egentligen inte att plattformarna gör som de behagar, utan att de har möjlighet att göra det. I skydd av näringsfriheten så ställer de upp de villkor de anser vara lämpliga, politiskt lämpliga för dagen. Trump var jättebra så länge han var president, men sen när han inte var det, då kunde man liksom avhända sig trots allt de här 89 miljoner följarna och det som gav tyngd åt Twitter. Så det är liksom en politisk vindflöjel som styr de här bolagen, plus det Martin också var inne på, det som gagnar börsvärdet. Och sen kan man ju säga då, för att besvara den här frågan, eller mitt svar ja, att den här friheten för enskilda företag att liksom förfoga över sina plattformar och annat inom lagens ramar då, det är egentligen inte något problem i sig, utan det är ju snarare då en möjlighet att vi får många olika aktörer. Och yttrandefriheten utgörs ju inte av en reglering om vad som gäller mellan enskilda personer, mellan Pettersson och Johansson eller mellan Johansson och Twitter, utan yttrandefrihetsregleringen är ju någonting som reglerar förhållandet mellan det allmänna, mellan staten och den enskilde. Och det här är liksom inget problem, utan passar inte galoscherna hos en aktör så kan man gå till någon annan. Får man inte in sin insändare eller får sin bok förlagd av ett förlag, så kan man liksom gå till en annan tidning eller gå till ett annat förlag eller starta ett eget förlag och ge ut boken. Utan problemet, det uppstår när vi får någon mer monopolliknande situation. När några aktörer blir så dominanta att de i realiteten har en form av ensamrätt. Och att därmed deras användarvillkor och så kommer att styra hur begränsningen av debatter. Och i tider präglade av upplysning och framtidstro så har liksom en klok lagstiftare faktiskt gått in och korrigerat marknaden när det har uppstått liksom den här formen av monopolliknande situationer. Så med stöd av regeringsformen så har man då begränsat näringsfriheten, eftersom det då har funnits en mycket starkare intresse av att upprätthålla den fria åsiktsbildningen. Och jag ska inte ge mig in på någon längre historisk exposé här, men här har vi liksom exempel ändå ifrån vår närtid hur regeringen under andra världskriget beskar med kraftfulla restriktioner, så administrerade man i princip bort möjligheten för antinazistiska tidningar att till exempel transporteras med allmänna kommunikationsmedel. Där aktiverar man ett laglig som låg i tryckfrihetsförordningen och bara slumrade och som sen fick gå fram som en zombie med trots allt en rad kommunistiska tidningar. Så där satte lagstiftaren in stöten på just distributionsledet, och så har det i princip alltid varit. Det är liksom den svagaste länken emellan den som tänker, formulerar en tanke och de avsedda mottagarna. Det är vid överföringen. Så när man gjorde rent hus med alla de här restriktionerna ifrån kriget, så införde man alltså i grundlagen
en distributionsrätt för var och en att distribuera meddelanden och komplettera det också med en distributionsplikt. Då ålade man de företag som då hade liksom en status av allmän trafikanstalt, som det hette, så ålade man dem en skyldighet att distribuera alla skrifter oavsett deras innehåll. Så posten får idag inte vägra att distribuera en skrift även om den uppenbart innehåller till exempel hets mot folkgrupp. Utan där får staten ingripa när ett yttrande är offentliggjort. Sen kan vi alltid diskutera liksom när någon verksamhet då har skaffat sig den här ställningen så att det är motiverat med ett ingripande ifrån samhället. Och tittar man liksom på hur de här plattformarna, hur de faktiskt har tagit en allt större och större del av mediekakan. Det kan ju ni på Nordicom som mäter det här varje år liksom bekräfta hur det är liksom en oerhört stor tillväxt av just den delen av våra mediekonsumtion som går till de här sociala plattformarna. Så frågan är liksom om, och den tycker jag är värd liksom att verkligen överväga. Är det faktiskt inte så idag att vi bör förvandla de här plattformarna till rena distributörer? Det är precis som Martin säger, de agerar till del som redaktörer genom att de tar bort och lägger till och drar ifrån, va? Men frågan är om de ska ha den rätten, om det faktiskt inte är så att de ramar för som ska få uttryckas ska fastställas av lagstiftaren och beivras av på ett rättssäkert sätt inom de rättsinstanser som vi har. Man kan ju hävda att, och det är ju EU inne på, att de här internetjättarna då, de ska vara skyldiga att följa de nationella lagstiftningen och ta bort yttranden som då är lagstridiga. Och sen har man då börjat laborera med att är det så att de inte följer det där, så ska det då utgå bötesbelopp på 6-7% av deras omsättning. Och det säger sig själv med tanke på den främsta drivkraften för deras verksamhet att gå med vinst. Det kommer att innebära att de tar ut en sån säkerhetsmarginal för att inte torska på de här bötesbeloppen, så att även uppenbart seriösa inlägg och annat kommer att tas bort. Men min grundinställning är ändå att privaträttsliga objekt inte ska ges den här rollen av att i kraft av sitt monopol då utöva en myndighetsverksamhet. Det ska ligga på rättsstaten som då har de här reglerna om saklighet, opartiskhet och allas likhet inför lagen. Och när det gäller just specifikt Trump så kan man ju då resonera om den här principen om att vi bestraffar ju bara gärningar som begås av enskilda personer. Det är ju inte så att bara för att någon har åkt dit för någon form av brottslighet så berövar vi den personen deras rätt till yttrandefrihet för all framtid. Utan vi har ju den ordningen att begår NMR hets mot folkgrupp, ja då beivrar man i bästa fall, då beivrar man det enskilda yttrandet. Man stänger inte ner deras webbplats. Utan alla ska ju liksom ha både en andra och tredje och fjärde chans. Så om man tar bort liksom ett inlägg ifrån en person som då uppenbarligen har bedömts brottsligt enligt på ett rättssäkert sätt,
så låter man ju ändå personen ha kvar sin yttrandefrihet. Och det skedde ju inte när det gällde Trump. Utan här ansåg man honom kommersiellt förbrukad av politiska skäl. Och då hystar man ut honom. Inte bara att man tog bort enskilda inlägg som då ansågs gå för långt, utan då stängde man av honom på livstid. Nu får vi ju se om det här beslutet står sig, för det ska ju ändå prövas av den här högsta domstolen som Facebook har inrättat. Jag säger inte att det här är en lätt frågeställning, men jag tycker vi ska ha se internet som en möjlighet både för oppositionella i ett land och skapa opinion för att få en annan samhällsförändring till stånd, och inte låta multinationella bolag som då går i armkrok med diktaturer och auktoritära regimer och bestämmer var yttrandefrihetens gränser ska dras. Det ska vara förbehållet lagstiftaren, och beivrandet av det ska ske på ett rättssäkert sätt där man inte berövar någon deras yttrandefrihet livet ut. Och sen är vi ju tillbaka till frågeställningen då. Ja, Trump kan ju liksom ge ut en tidning eller starta en tv-kanal kanske, va? Men då är vi tillbaka där igen. När anser vi liksom att de här it-jättarna har skaffat sig en sån position att det faktiskt är motiverat att gå in och begränsa deras rätt att bestämma över sin verksamhet? Så här finns det väl underförstått mellan raderna hur jag argumenterar ett nej också. Det var inte rätt att stänga Trump på livstid. Nu har jag säkert dratt iväg för långt här, men hoppas det var ett koncentrat. Tusen tack, Nils Funke. Jag ser inga frågor här i chatten. Jag har fått några frågor i förväg här. Jag tänkte att vi kunde släppa in både Martin Jönsson och Nils Funke här. Den första frågan var, är så att säga en tvåstegsfråga, nämligen att tryckfrihet och yttrandefrihet handlar ju om rätten att uttrycka sina åsikter, men också om rätten att få ta del av andras åsikter. Och så frågan är, har det blivit svårare för helt oskyldiga människor att ta del av Donald Trumps åsikter nu när han har blivit avstängd? Och vad kan man föra för resonemang om det? Jag kan väl börja svara där, eftersom jag tycker att Nils Funke har fel när han säger att Trump har blivit berövad sin yttrandefrihet. Det har han naturligtvis inte. Jag lyssnar på honom ofta och följer vad han säger på olika plattformar. Så att det är klart att det inte är lika enkelt som det var tidigare, eftersom det är fler som har Twitter än som är på andra plattformar eller som följer OAN eller liknande sajter. Men han har verkligen inte förlorat någon yttrandefrihet. Och det är ju så att när Nils säger att Facebook och andra har en monopolliknande situation, så är det en väldigt glidande definition av vad monopol innebär. Det är faktiskt så att av Facebook-användarna så är det idag den fallande andel som tar del av nyhetsinnehåll där. De har tappat väldigt mycket position. YouTube och WhatsApp, som är också ägs av Facebook och andra plattformar, har ökat. Och traditionella medier har ökat, så att det är inte en monopolliknande situation. Det är inte, står inte och faller med enskilda plattformar på det sätt som ni beskriver. Nils Funke, vad säger du? Ja, nej, men naturligtvis han är inte berövad sin yttrandefrihet i enlighet med vad jag sa. Så yttrandefriheten reglerar ju inte vad som förhållandet mellan enskilda personer, utan mellan staten. Och det är ju inte någon myndighet som har stängt av Trump på det viset, va? Men det är ändå liksom, tycker jag, stötande att man då inte plockar bort bara enskilda inlägg, utan att man stänger av någon ifrån verksamheten på livstid. Jag tycker inte att det är liksom anständigt att bete sig på det sättet, utan jag tycker att man ska liksom se till varje enskilt yttrande och så beivra det i så fall och ta bort det, va?
Men det är möjligt, Martin, att jag skulle dra det kortaste strået där om vi satte oss ner och verkligen gick igenom ett vad vi menar med monopolliknande situation och var gränserna går. Jag har mer fixerat mig vid Nordicoms mätningar och sett hur just de här sociala plattformarna ökar så. Ja, fast då pratar vi ju ekonomiska termer, inte om användande. Där ser vi ju en nedgång för till exempel Facebook, utan det är ju kommersiella termer. Men jag tror att, Nils, jag tror du kanske har en lite romantisk syn på vad Facebook är. Det är inte bara ställe där du och jag kan dela skivtips om bra countryfiber, utan det är också något som missbrukas av väldigt många konton som ska stängas av därför att det är orimligt att de fortsätter. Till exempel all form av bottar eller folk som försöker tjäna pengar på fake och konspiration eller porrkonton och så vidare. Om du är inne på vilket Instagram eller konto till exempel för ett svenskt medieföretag som helst, så ser du att du i kommentarsfälten där hittar porrbottar varje dag. Tycker du att vi ska bara ta bort enstaka inlägg och låta dem upprepa sina erbjudanden om sexuella tjänster, eller ska vi faktiskt stänga av dem? Ska vi ge dem samma chans som du vill ge Donald Trump, eller ska vi blocka dem? Det är klart att en person som återfaller i brottslighet, och det är det kan vara frågan om många gånger här, där kan ju... Och det var ju det Donald Trump gjorde, om och om och om igen. Det var ju inte någon domstol som fastslog att han hade gått över gränsen för vad som fick sägas eller inte, utan det var de här börsdrivna bolagen som ställde upp de där reglerna. Och det är det jag vänder mig mot, att vi då utlämnar liksom en stor del av yttrandefriheten till de här IT-jättarna och deras många gånger nyckfulla tillämpning av rigida och långtgående regler. Och du tycker att jag är lite blåögd inför vad Facebook och de här plattformarna innebär. Då kan man ju kanske vända på det, Martin, att du har lite för svart syn på vad det finns för möjligheter, och det vet ju du också som sitter på Dagens Nyheter. Ni har ju närmast gått i symbios med liksom Facebook och de andra. Ni är ju närmast beroende av dem för att få ut era åsikter och driva trafik till eran webbplats. Så ni använder ju dem också. Nu ljuger du. Vi får 2% av vår trafik från Facebook. Vi skulle i princip kunna sluta vara på Facebook och må lika bra ekonomiskt. Vi är inte det minsta beroende av dem. Det jag reagerar mest på det du säger här, det är att jag får inte ihop det. Därför ena sidan så säger du att du vill värna internet som ett myller av olika åsikter. Att det ska finnas möjlighet till en stor yttrandefrihet, att man ska kunna ha många olika åsikter. Samtidigt så förlitar du dig stenhårt på att just rättsstaten ska vara den som ska bestämma vad företagen ska få lov att ta bort. Jag förstår inte varför du visar så stort förtroende till rättsstaten i de här sammanhangen. Därför som rättsstaten och gränsen vad man sätter för vad som är lagligt och olagligt, det är inte det som är problemet. Det är det som är gråzonen som inte är olagligt, men som kan vara kränkande, som kan vara skadligt och som kan skapa ett faktiskt outhärdligt klimat på de här plattformarna. Det är det man behöver ta bort, och det är det plattformarna i första hand tar bort. Nu ska vi snart avrunda vår första halvlek här med en kompletterande omröstning. Monica Löfgren, kan du undersöka hur opinionsläget har förändrats i... Det ska jag göra. Ett ögonblick bara. Ja, så här såg det ut. Vi hade 61% ja förut. 64-30. Och ja, det är en hel del. Nu ska vi se här. Så nu ska ni alltså gå in och rösta igen.
En opinionssvängning här. Ja, fler ansåg än i starten att det var rätt att stänga av Trump. En dålig dag för president Trump på JMG i Göteborg med andra ord. Det var det. Vi får se om han har möjlighet att komma nästa år. Nu Monica, är det väl en stunds paus? Vi tänkte att vi skulle ta 5 minuter bara och klockan är, vi ses 5 i igen. Då så, varmt välkomna tillbaka. 5 minuter går fort. Christian, vill du introducera vår nästa gäst? Vår nästa gäst heter Anna Skarhed. Anna Skarhed är en av Sveriges mest meriterade jurister i yttrandefrihets- och tryckfrihetsfrågor. Åren 2009-2018 var hon justitiekansler. Justitiekanslern är chef för en myndighet med samma namn. Och det är alltså justitiekanslern som väcker åtal för yttrande- och tryckfrihetsbrott. Anna Skarhed ska här för oss teckna ett juridiskt perspektiv på de här frågorna. Varsågod. Tack Christian. Det får bli en short version detta. Men jag börjar med att säga att yttrandefriheten är en princip som har sitt ursprung i sin motsats. Censur, kontroll, förbud och tvång. Och i Sverige är vi ju väldigt stolta och brukar framhålla att vi är det land i världen där det först beslutades en lag om tryckfrihet. Det är så länge sedan att det var 1766. Då tillkom den här lagen som ett resultat av motståndet mot censuren under enväldet, det kungliga enväldet. Det gick ju ut på att allt tryckt material kontrollerades av en censor. Och på den tiden var det ju bara tryckt i pappers, alltså tryckpressmaterial som fanns när man pratade om medier. Men då skedde ändrade förhållanden, frihetstiden kom, det skapades ett partisystem, ökad opinionsbildning genom tryckta skrifter. Det här var en kort period. Redan 6 år senare, 1772, så förlorade tryckfrihetsförordningen sin kraft. Och då var det Gustav III som hade gjort statskupp. Det här är ju väldigt länge sedan. Och idag, 2021, så är vi ju i vårt land, ser vi ju tryck- och yttrandefriheten som en självklarhet. Och tycker jag man ska säga, det kanske viktigaste inslaget i vår demokrati. Men precis som demokratin är yttrandefriheten skör och den måste hela tiden värnas. Och den intressanta diskussionen vi nyss lyssnade på visar ju precis det här. Det är svåra frågor och de behöver diskuteras. Och det är också därför väldigt viktigt att uppmärksamma pressfrihetens dag idag. Tillbaka till Sverige idag så kan vi ju vara stolta över att Sverige intar 3:e platsen i World Press Freedom Index efter 2 andra nordiska länder, Norge och Finland och strax före Danmark. Men med det sagt så ska vi också minnas att det inte är mer än 80 år sedan under andra världskriget som det som Nils nämnde skedde. Då var Torgny Segerstedt huvudredaktör på Handelstidningen och drabbades av det här så kallade transportförbudet. Och även om det inte formellt var en censuråtgärd så var det en censuråtgärd. Det var en myndighetsåtgärd för att inte saker skulle sägas i Handelstidningen som kunde riskera repressalier för Sverige när Nazityskland var starkt. Och vi vet och har ju redan hört idag från början här i det första inslaget att yttrandefriheten är hotad, beskuren och icke-existerande i många länder runt om i världen. Och det gäller ju sorgligt nog även i vårt närområde. Och det här är kopplat just till begränsningar i demokratin. I Sverige har vi skyddet för yttrandefriheten inskriven i grundlagen. Och i 1 kapitlets 1 paragraf i regeringsformen så står det inledningsvis: all offentlig makt i Sverige utgår från folket, och sen kommer den viktiga meningen: den svenska folkstyrelsen bygger på fri åsiktsbildning. Och sen kommer då allmän och lika rösträtt. Och så finns det i 2 kapitlet i regeringsformen de så kallade opinionsfriheterna. Och där är de 2 första punkterna särskilt viktiga att säga här. Yttrandefrihet. Frihet att i tal och skrift eller bild eller på annat sätt meddela upplysningar samt uttrycka tankar, åsikter och känslor.
Och den andra punkten, informationsfrihet, friheten att inhämta och ta emot upplysningar samt att i övrigt ta del av andras yttranden. Det här är de generella grundläggande bestämmelserna, men sen har vi ju det som vi oftast talar om när vi talar om yttrande- och tryckfrihet, de två särskilda grundlagarna. Tryckfrihetsförordningen från 1949 som under åren har reformerats i olika delar, senast 2019. Och vi har sedan 1992 också en yttrandefrihetsgrundlag. De definierar närmare skyddet för yttrande- och tryckfriheten och innehåller då ett antal viktiga principer. Det hinner jag inte med på mina 10 minuter, men jag kan bara nämna dem. Ensamansvaret, det här att man har en särskild person som tar ansvar för det som skrivs i medierna, i ett medium. Anonymitetsskyddet, det vill säga att man ska kunna få lämna uppgifter till medierna utan att tala om vem man är. Meddelarfriheten som ofta diskuteras, och senast nu var ju en sköterska på ett äldreboende som i och för sig då inte var någon statlig institution, men där man just diskuterade det här med att kunna få lämna meddelanden till medierna. Det så kallade dubbla kriminaliseringen är en viktig princip. Det finns alltså regler i vår vanliga brottsbalk, och vissa av de reglerna gäller också som tryck- och yttrandefrihetskriminaliserade brott. En särskild rättegångsordning. Christian nämnde ju att det är JK som väcker talan här. Det finns jury i tryckfrihetsmål, vilket bara är, finns ingen annanstans i svensk rättsordning. Det finns också en exklusivitet just att det här ska finnas i grundlagarna när det gäller yttrandefriheten. Ett censurförbud, Nils nämnde det, ingenting får stoppas innan det är publicerat. När det väl är publicerat får det bedömas och kan då stoppas om det är brottsligt. Och det finns en etableringsfrihet alltså för att det fria ordet ska kunna röra sig fritt. Yttrandefrihetsgrundlagen tillkom 92 för att möta samhällsutvecklingen. Då hade liksom tryckpressarna fortfarande en viktig roll, men det var inte längre det enda sättet att framställa massmedier. Och då fanns ju först, man pratade om radio, man pratade om tv, man pratade om filmer, och det var alltså nya sätt att förmedla åsikter och yttra sig. Och yttrandefrihetsgrundlagens tanke var då att de tryckfrihetsrättsliga principerna skulle överföras till så många framställningsformer som möjligt. Sen ska man även nämna här att vi idag i Sverige, vilket är en ganska nytt fenomen, också påverkas av Europarätten, Europakonventionen om mänskliga rättigheter. Och som Ulla nämnde inledningsvis, FNs deklaration om mänskliga rättigheter är lagstiftning som har betydelse också för diskussionen om yttrandefrihet i Sverige idag. Men det som ju är viktigt och som vi idag har speciellt och som diskussionen mycket rör, det är ju att tiden har sprungit förbi tekniken. Man diskuterar mycket hur man har diskuterat med ett jättestort antal utredningar under nästan ett halvsekel hur man skulle kunna skapa en enda gemensam mediegrundlag. Men då är vi hela tiden just i kopplingen med de professionella medierna. Det som ju idag med ett visst brukar kallas för gammelmedier. Och till det har nu kommit det som vi pratade om nyss, det vill säga de sociala medierna. Tanken där var ju att vi ska alla kunna bidra och förstärka demokratin genom att vara med på de sociala medierna. Men det här har, som ju framgick väldigt tydligt här, det har visat sig ha problem samtidigt som det naturligtvis också har positiva delar. Det här ligger utanför grundlagarna, och det är viktigt att just den distinktionen är viktig. Och då ska man nämna att det gäller ju även sedan tidigare vissa andra former av yttranden. Demonstrationer, utställningar, teaterföreställningar lyder inte heller under tryckfrihetsförordningen eller yttrandefrihetsgrundlagen. Och det här kanske lite grann demonstrerar det här som sades i det nyss, nämligen att lagen på något sätt halkar efter. Lagen hänger efter, försöker hänga med, men lagen har ganska svårt att hänga med när nu inte minst nu den digitala utvecklingen går så fruktansvärt snabbt.
Avslutningsvis ett viktigt påpekande som också har nämnts redan här idag. Yttrandefriheten kan ju aldrig innebära att alla yttranden måste ha rätt att spridas. Det finns gränser också för yttrandefriheten. Och då nämnde jag nyss det här med dubbla straffbarheten, att i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen så finns särskilt angivet vilka brott som också kan den som har grundlagens skydd kan dömas för. Och det vanligaste där som vi har hört talas om och som förekommer, det är ju hets mot folkgrupp och kanske då också förtal. Och principen är ju här att den som har grundlagens skydd har ett särskilt starkt skydd. Även det som är obekvämt, även det som är obehagligt ska få yttras i en fri diskussion om det inte går över gränsen för hat och hot. Eller naturligtvis då det finns sånt här som spioneri och andra sådana regler som också finns här. Men då ska man alltså jämföra det med att när uttalandet sker på sociala medier utanför grundlagens skydd, då är ju ribban lägre. Så att om man uttrycker det enkelt så kan man säga att medan den ansvariga utgivaren på DN skulle kunna klara sig trots att det har stått någonting där som har varit ganska förgripligt, så skulle man å andra sidan kunna döma en enskild person som säger samma sak på Twitter. Det här är förenklat, men ungefär. För det är väldigt viktigt. Ofta blir det så att när man säger att man inte kan döma någon för tryckfrihetsbrott, så blir liksom tanken att då kan man inte döma alls. Och istället är det ju så att yttrandefrihets- och tryckfrihetsgrundlagen ger ett extra starkt skydd för yttranden när det ligger under grundlagarna, medan den som yttrar sig på annat sätt inte är lika skyddad. Det är så här principen. Men det här är ett knepigt och väldigt snårigt, och jag kan inte komma längre på 10 minuter. Och vi kan räkna med att diskussionen om de här reglernas utformning kommer att fortsätta med den snabba utveckling vi har av IT, av det sociala samtalet i olika former och på olika plattformar och annat. Och det viktigaste jag ser, även som jurist, är ju då att det är inte den exakta tekniken, eller kanske till och med att man kan säga att min uppfattning då är att vi kanske aldrig kommer att kunna, lagstiftaren kommer aldrig riktigt att kunna hänga med. Utan det viktiga är att vi alla i en demokrati förstår vikten av och fortsätter att värna yttrandefriheten. För det är en väldigt central och kanske den mest centrala delen av vår demokrati. Och stiftelsen Torgny Segerstedts minne, där jag är ordförande, och stiftelsens vänförening som är medarrangör här idag, det är då den uppgift vi tycker att vi har, och vi försöker bidra genom det arbete som vi utför. Tack ska ni ha. Tusen tack, Anna Skarud. Vi tycker nog att du fick med väldigt mycket på de här minuterna, verkligen. Vi ska nu gå över till nästa fråga, där åhörarna har möjlighet att rösta, och vi ska prata om att vara journalist och aktivist. Tidigare år var det 39 medarbetare på Sveriges Radio som skrev under uppropet Vems SR. I det här uppropet krävdes att Sveriges Radio skulle ha som långsiktigt mål att 25% av medarbetarna skulle ha utländsk bakgrund, 15% av dessa skulle ha utomeuropeisk bakgrund, och ett särskilt fokus skulle läggas på att öka andelen svarta, slutcitat från detta upprop. Nu har några medarbetare, eller ganska kort efter detta upprop, så fick ett par medarbetare andra uppgifter efter att de hade skrivit på det här uppropet. Och då är frågan, går det att vara aktivist och journalist samtidigt? Nu, Monica Löfgren Nilsson, så ska vi släppa in omröstningsknapparna från Menti igen.
Ja, Monica, har vi ett resultat? Vi har 19 ja och 11 nej och 4 vet ej. Ska släppa in nästa gäst. Vill du göra det, Christian? Ja, det ska vi absolut göra. Vi ska nu lyssna till Björn Thunbäck. Björn Thunbäck är journalist vid Sveriges Television och har en bakgrund på bland annat Uppdrag granskning och Kaliber. Björn Thunbäck sitter i styrelsen för Reportrar utan gränser och har arbetat mycket med att få Dawit Isaak frigiven. Och Björn Thunbäck, du ska hjälpa oss att belysa den här frågan om att vara journalist och aktivist samtidigt. Och du ska också göra det med lite, om jag har förstått det, lite samtalsstödjande frågor av Monica Lövgren Nilsson. Har jag uppfattat detta rätt? Ja, jag släpper in dig, Björn Thunbäck, här, så får vi se om det kommer några röster från underjorden från Monica Lövgren här. Ja, eftersom jag då blev själv här så tänkte jag, då får jag väl först börja argumentera mot mig själv och så får jag väl argumentera för mig själv sen då. Det vill säga, jag har så jobbat inom public service stort sett hela mitt yrkesliv, det vill säga över 35 år. Och det innebär, tycker jag, att det finns extra stränga krav på mig att jag inte ska vara aktivist och journalist samtidigt. Det vill säga, om man är journalist, som jag är på Sveriges Television nu och varit på Sveriges Radio tidigare, så är det liksom inte mitt jobb att företräda någon viss åsikt. Det är inte min uppgift att försöka påverka samhället eller någon annan i en viss riktning. Det är inte mitt jobb att vare sig försvara eller fördöma eller på något sätt lyfta fram olika uppfattningar eller företeelser eller händelser eller så. Utan man ska ju sträva hela tiden då efter att vara så opartisk det bara går. Och det innebär ju att man måste kunna intervjua personer eller berätta om saker som man kanske själv tycker är förfärliga på olika sätt och vis. Och hela tiden lyfta fram då de bästa argumenten eller de tydligaste ståndpunkterna för den personen eller för den saken, vad det nu kan vara för någonting. Det betyder ju inte att man inte kan ifrågasätta, det betyder inte att man inte kan ta upp kritiska aspekter på saker och ting eller att man ska vara okritisk på något sätt. Och det är heller inte samma sak som att om man rapporterar om någonting så att inte det kan få jobbiga effekter för en person eller att det kan negativt påverka en klubb eller ett företag eller vad det nu kan vara för någonting. Det är ju bara att tänka på, som Anna Skarid var inne på här tidigare, uppmärksamheten nu kring äldrevården i Stockholm och att ändå där. Det är naturligtvis inte särskilt bra för det företaget, men det ska man ju strunta i om det är en viktig sak att rapportera om. Med det sagt så betyder ju inte det att journalister inte tycker något om något. Det är klart att väldigt många journalister går och röstar. Det är klart att journalister kan ha alla möjliga synpunkter på fotboll eller feminism eller Volvo eller Gud eller kommunism eller liberalism eller konservatism eller vad man nu vill. Men på jobbet så måste man kunna lämna de åsikterna hemma. Det är en del av det vi tränas i att göra, och det är egentligen inte konstigare än att en läkare eller sjuksköterska ska kunna behandla någon som en fullständigt avskyvärd person. Det ingår i jobbet, det får man göra även om det är jobbigt kanske ibland då. Och det gäller att göra det lika gott som man kan bevaka någonting annat. Och därför tycker jag att, jag menar, som har jobbat med nyheter och aktualiteter för det mesta under mina yrkesår, jag ska inte vara aktiv i ett politiskt parti eller jag ska inte vara aktiv i Naturskyddsföreningen eller Jägarförbundet eller vad det nu kan vara för någonting, eller Aktiespararna. Kanske om jag vore sportjournalist att det hade varit ett större problem om jag satt i styrelsen för vilken fotbollsklubb det nu vore. Och jag tycker att det kan ju låta lite konstigt då, det vill säga, det är klart alla har ju åsikter. Om man då talar om dem blir det så mycket värre. Det är väl kanske tydligare då. Det finns ju en del som förespråkar den ståndpunkten att det är bättre att varumärkesdeklarera journalisterna, så vet man hur man ska förhålla sig till dem. Jag tycker inte att det är en sådär särskilt framkomlig väg. Jag tycker att det skulle ställa sig i vägen. Det riskerar att göra det svårare att intervjua. Det skulle göra det svårare. Kanske vissa skulle inte vilja intervjuas. Skulle de välja den journalisten istället för den journalisten? Det kan förvisso förekomma även idag. Men om jag vore öppen företrädare för det ena eller det andra partiet eller vad det är för någonting, så skulle det göra det onödigt svårt. Sen har vi naturligtvis som journalister, precis som vilken medborgare som helst, både yttrandefrihet och
åsiktsfrihet och föreningsfrihet, men det är ingenting som jag tycker är så svårt att göra avkall på för jobbets skull. Det gör jag gärna, för jag tycker det är en bättre princip att jag inte är organiserad på det viset. Så, med andra ord, jag borde inte göra vad jag gör, men i mitt fall så har jag alltså jobbat i 19 år vid det här laget i stort sett, för David Isaak. I början handlar det ju mest om att sprida information om honom och hans fall. Han är göteborgare och eritrean. Han är journalist, precis som jag. Och jag tänker att jag hade ju ingen aning om när det där började, att det skulle hålla på så här länge. Det var väl ingen som trodde. Men att en journalist är för pressfrihet eller försvarar pressfrihet är kanske inte så chockerande. Det påverkar inte mitt yrkesomdöme så mycket, tycker jag. Däremot är det helt självklart att jag aldrig rapporterat om David Isaak. Jag har aldrig gjort journalistik om David Isaak. Jag har tackat nej när jag fått en förfrågan för 10 år sedan ungefär och göra en dokumentär om honom. Men det vill jag inte göra, utan jag har försökt att, det här är jag aktivist. Det betyder att jag kan skriva debattartiklar, det betyder att jag kan vara med i diskussioner, det betyder att vi har drivit rättsfall för hans sak. Jag har varit på Afrikanska unionen, drivit möten där vi har haft ett rättsfall med honom, och det är klart, då har jag ju talat direkt med eritreanska statsföreträdare där i såna här jätteförsamlingar. Jag har kunnat kritisera EU:s hantering av Eritrea när det gäller bistånd, och själv, eftersom, och det där är något som jag har kunnat se som journalist själv, att det hade funnits möjlighet att uppmärksamma vissa saker. Har varit frustrerande ibland där jag kan se att man skulle kunna göra god journalistik. Men när det inte har gjorts, då har jag då till exempel själv i den här egenskapen som aktivist, vilket jag hela tiden då har meddelat, kontaktat till exempel EU-kommissionen och frågat, tog de upp överhuvudtaget David Isaaks namn när man förhandlade om bistånd med Eritrea, vilket man gjorde 2009 och 2015. Och då säger de att nej, det gjorde de aldrig. Och det tyckte jag ju var väldigt märkligt, eftersom David Isaak är den enda EU-medborgaren och journalisten som är adopterad som samvetsfånga av Amnesty. Det är inte så konstigt om de skulle uppmärksamma det. Men det gjorde de inte, och då har jag ju kunnat skriva debattartiklar om det. Men jag skulle inte göra nyhetsinslag om det. Jag kanske kan tipsa en kollega. Ursäkta Björn, kan du sänka din mikrofon lite, några centimeter, för du puffar väldigt. Tack. Ja, okej, okay. Då försöker jag göra det. ja. Så att med andra ord, jag tänker mig att i första hand så ska jag inte vara organiserad. I det här fallet har jag valt att vara. Och en viktig sak för mig i det här fallet har ju varit att jag hela tiden naturligtvis informerat mina chefer, både på Sveriges Radio och Sveriges Television, om att jag har gjort det där. Jag har aldrig ställts inför frågan att det får du inte. Och hade jag fått ställas inför det ultimatumet, jag hade väl fått fundera över den saken den gången. Men även för att jag är med här idag så har jag ju så att säga klargjort det med chefer, och det är okej. Och det tycker jag inte är en begränsning av min yttrande- eller föreningsfrihet, utan det kommer med jobbet. Så med andra ord, egentligen kan man inte vara aktivist och journalist, men i det här fallet så har jag ändå valt att vara det, därför att det gäller en sån specifik fråga och en person och ett land. Hade han suttit fängslad i Norge hade det kanske varit svårare, för då hade man lättare kommit. Jag menar, det är så lite journalistik om Eritrea överhuvudtaget. Så på det viset så är det mindre bekymmersamt. Fast det är ett bekymmer för mig som aktivist. Jag frågar dig Björn, är det extra viktigt när man är journalist inom public service? Eller? Ja, det tycker jag. Det vill säga, alltså nu kan man väl säga att om man tänker på den svenska pressens ursprung så var det ju en partipress mycket. Och där man hade chefredaktörer som gick och bevakade kommunfullmäktige där de själva satt. Det gjorde man ju till exempel på GP en gång i tiden, Harry Örne. Men nu är det ju, gäller det både dagspress och Sveriges Radio och Sveriges Television, att man ska vara en professionell journalist. Sen är kanske kravet på oss inom public service ännu lite högre och har varit det längre. Jag tycker det är helt okej. Vi har ju lite andra regelverk. Jag tänker, vi har ju pratat en del om digitaliseringen. Jag funderar lite på, vi har ju till exempel aktivister på sociala medier som kallar sig journalister. Vi har nyhetsjournalister som skriver debattartiklar. Alltså, gör digitaliseringen det svårare att hålla isär de här rollerna? Att vara aktivist och journalist. Alltså det är ju samma sak där. Jag twittrar ju inte om någonting, vad Nej. Som helst.
Det tycker jag man får hålla koll på. Det ingår ju i det också, i yrkesuppdraget. Lite som jag skulle liksom inte gå ut och demonstrera för eller emot någonting heller. Då ska jag inte göra det på sociala medier. Det är liksom ingen skillnad. Det är mera principen det är frågan om där. Björn Thunberg, jag ser inga frågor i chatten här, men jag har fått in lite frågor i förväg här också. Och du talade ju om att man eventuellt kan förhindras att bevaka vissa frågor, som i ditt fall då du skulle aldrig göra journalistik om, David Isak, eftersom du har det engagemanget, och att det kan bli det så att man så att säga fläckevis, som det heter på göteborgska, då inte kan bevaka alla fält. Men finns det några ståndpunkter eller några fält av aktivism som är så att säga totalt diskvalificerande på en nyhetsredaktion? Ja, alltså jag tycker ju inte att det skulle vara, ja, men som sagt, alla har ju åsikter förmodligen. Alla eller väldigt många går och röstar på ett eller annat parti förmodligen. De jobbar ju ändå. Att däremot vara öppen företrädare är naturligtvis svårare. Men jag skulle ju föreställa mig att det är ett mindre problem vilken gud du tror på eller vilken gud eventuellt inte tror på, och samtidigt göra religionsprogram eller skriva religionsartiklar. Det är kanske lite flummigt, men så uppfattar jag det själv i alla fall. Det vill säga de politiska partierna, och det är ju också en tydlig sak. Jag menar, de har ju en hel samhällssyn. Det betyder ju att du är diskvalificerad från att bevaka väldigt många frågor. Om du är fanatiskt aktiv ornitolog så kanske inte det är något större problem om du jobbar på en nyhetsredaktion. Och i mitt fall, jag menar, jag skulle naturligtvis aldrig bevaka den där ornitologföreningen om jag nu vore medlem i en sån, lika lite som jag skulle bevaka Reportrar utan gränser. Vi har också fått en fråga som den avviker lite från kärnan i dagens ämne, men det vi alla undrar är förstås, hur får ni hem David Isak? Den kampen har ju pågått länge och den kommer inte ta slut. Vi driver ju rättsfall kring det här, både i Sverige och utomlands, och vi kommer fortsätta göra det. Vi fortsätter att tjata om det. Det går ju inte att sluta. Där kan jag väl tycka att jag är lite besviken på svenska medier generellt, som skulle kunna göra lite mer, det vill säga vanlig traditionell nyhetsjournalistik. Det finns ju ganska mycket saker som händer som skulle gå att bevaka genom åren, som jag har sett. Och det är bara att fortsätta. Tack så mycket, Björn Thunberg. Jag hade en fråga till Björn, ja, innan vi rundar av. Vi har ju studenter med oss här, Björn. Jag tänker, och vi har ju studenter som är kanske inte aktivister, men i alla fall aktiva inom organisationer och rörelser och drivfrågor. Vad skulle du ge dem för råd? Alltså jag slutade vara aktiv i olika saker när jag blev journalist på Sveriges Radio en gång i tiden. Jag tyckte inte det var särskilt svårt. Sen som sagt, det blir ju på ett sätt kan man ju tycka ett, och det finns ju de som argumenterar för att det är väl bättre att vara ute, öppen och varudeklarerad. Jag tror att då vet vi till slut inte var vi hamnar, utan det får man ta på sig yrkesrollen. Jag menar, det är klart att en polis eller jurist har naturligtvis säkert en massa möjliga uppfattningar. Man måste ju kunna bemöta och ta hand om personer oavsett vad de tycker i förhållande till ens egen, och det är samma med journalistiken. Sen kan man ju i och för sig se att det är ju inte så att inga mediepersonligheter har varit politiskt aktiva. Jag menar, vdn för Sveriges Television var under 20 år, han var tidigare partisekreterare i Högerpartiet som det hette på den tiden, Sam Nilsson. Mats Svegfors, som ju är moderat programutvecklare nu och tidigare chef, har varit chef på Sveriges Radio. Lars Adaktusson, som är kristdemokratisk politiker nu, han var inrikesreporter på både radion och på tv. KG Bergström var mycket känd som samhällsreporter på Sveriges Television under massor med år, nyhetsreporter. Han var moderat i Kalix en gång i tiden. Min första chef när jag började på Ekot var en gammal socialdemokratisk ledarskribent. Så det är klart, det här har ju hänt. Men jag tycker det är enklare att vara väldigt tydlig. Nej, jag vill inte det. Jag tycker inte det. Jag tycker att man ställer till problem både för sig, för de man ska intervjua, och lyssnarna, eller tittarna, eller läsarna, vad man nu väljer att arbeta. Tack. Ska vi rösta nu igen, Monica? Det kan vi göra. Är alla med igen? Vi hittar rätt slide här bara. Kan man vara journalist och aktivist samtidigt? Ja eller nej?
Det skulle vara roligt att veta också, se någon sorts åldersprofil på de olika ståndpunkterna, men det har vi inte tyvärr. Förra gången hade vi 19 ja och 11 nej. Nu har vi 6 ja och 18 nej. Det kommer lite mer ja här. Det syns ändå tydligt, Björn, att du har fått personer att ändra åsikt. Ja, då kan vi konstatera, om vi ska sammanfatta det här, så hade vi i första halvlek så att säga en omröstning om Donald Trump, och där såg vi en förskjutning när det gällde ståndpunkten att det var rätt att stänga av Donald Trump från Twitter. Fler tyckte det efter att Nils Funke och Martin Jönsson hade diskuterat den här frågan. Och nu har vi i andra halvlek pratat om aktivism och journalistik, och där kunde vi se en förskjutning. Så att efter att Björn Thunbäck med hjälp av Monica Löfgren har belyst de här frågorna, så har vi en ganska klar, en tydligt ökad grupp som tycker att det är olämpligt att vara journalist och aktivist samtidigt. Eftersom jag argumenterade för bägge linjerna så kan man ju säga att jag vann oavsett. Ja, du är segrare. Du är utan tvekan dagens segrare här. 100% till Björn Thunbäck. Ja. Då så, Christian, då börjar det bli dags att runda av, tror jag. Ja, vi vill verkligen tacka gästerna. Ni har varit fantastiska, och vi tycker att det här har blivit en rolig och underhållande diskussion tack vare er. Jätteglad att det hade möjlighet att komma hit, och vi hoppas kunna återkomma med det här formatet för en rapp och snabb och kanske lite göteborgskt tyken form av diskussion i yttrande- och tryckfrihetsfrågor. Om inte annat nästa år, då vi har en kalendarisk anledning till följd av pressfrihetens dag. Tack allesammans, tack alla åhörare, och nu kommer vi att överlämna ordet till Elisabeth Litzmark, som är ordförande i vänföreningen till stiftelsen Torgny Segerstedts vänner. Varsågod, Elisabeth. Ja, tack så mycket, Christian. Tack för ett väldigt intressant möte. Så intressanta perspektiv som ni har delat med er idag. Och där ni också har fått oss att tänka till i dessa jätteviktiga frågor. Precis som Christian sa, så är jag ordförande i vänföreningen. Anna Skarhed, som talade för en stund sedan, är ordförande i stiftelsen. Och det är en väldigt stor glädje för oss att kunna genomföra det här arrangemanget i samarbete med JMG. Tack till alla er som har medverkat. Och i vänföreningen till Torgny Segerstedts minne, så är det vår ambition att arbeta i Torgny Segerstedts anda. Det vill säga att stärka grundläggande demokratiska värden i form av tanke-, åsikts- och yttrandefrihet. Och vårt enda mål är att främja åsikts- och yttrandefrihet, motverka strömningar i samhället, våldshandlingar och rasism. Och att göra det här på pressfrihetens dag är ju fantastiskt. Och precis som Christian sa, så hoppas vi att vi ska kunna göra det igen. Och de här frågorna är ju precis lika angelägna nu som väl på Torgny Segerstedts tid. Så vad gör vi då i vänföreningen? Jag vill förstås, eftersom en vänförening består av ett antal medlemmar och vi vill ha fler, så vill jag passa på att berätta lite granna väldigt kort om vad vi faktiskt gör. Och vår ambition är att verka i Torgny Segerstedts anda, vilket innebär att vi vill stärka grundläggande demokratiska värden i form av tanke-, åsikts- och yttrandefrihet, motverka förföljelse av oliktänkande, våldshandlingar och rasism. Och några exempel på insatser som stiftelsen och vänföreningen gör. Stiftelsen finansierar en gästprofessur vid Göteborgs universitet. En professur som ska stämma med Torgny Segerstedts anda. Och den senaste var David Schneiderman, som är professor i juridik och statskunskap vid universitetet i Toronto, men som under läsåret 2019-2020 var verksam vid den juridiska institutionen vid Göteborgs universitet.
I april anordnade vi en Segerstedt-föreläsning där journalisterna Patrik Hermansson och Jenny Strindlöv delar med sig av sina erfarenheter om de högerextremas världsbild. Stiftelsen delar varje år ut en frihetspenna till en publicist som vi anser verkar i Torgny Segerstedts anda. Och 2020 så fick journalisten och författaren Per Svensson motta den. Och tidigare mottagare exempelvis Hedi Frid, Gäller Tammas, Elisabeth Åsbrink, Gabriel Byström. Vi har ambitionen att komma nära och samarbeta med skolorna. Och i samband med skolavslutningen så delar Vänföreningen varje år ut stipendier på några skolor i Göteborgsområdet. Och de som får stipendier är barn och ungdomar som inte har svenska som första språk, men som av skolans lärare bedöms ha lärt sig svenska bra under året. I samband med novemberlovet så arrangerar vi en utbildningsdag varje år för lärare i samarbete med Globala skolan, Segerstedt och institutet, Göteborgs stad och Lärarförbundet. Och som medlem i Vänföreningen då får man inbjudningar till den här typen av aktiviteter som jag har nämnt. Och förra årets talare i samband med årsmötet var Cecilia Malmström som talade om hur farligt demokratin lever i coronatider. Det var högaktuellt redan då. Så jag kan förstås bara hoppas att fler av er vill vara medlemmar. Och om en stund så kommer vi att ha årsmöte. Och den ordinarie årsavgiften är 250 kronor. Men vi kommer att föreslå årsmötet att studenter kan bli med och bara betala 100 kronor. Så vi hoppas på flera medlemmar. Så stort tack allihop. Jag föreslår att vi tar 3 minuters paus innan vi går över till årsmötet. Tack ska ni ha.